Matchens andra varning tilldelas nummer 16 IFK Uddevalla, Daniel Johansson. Som stänger den utom nummer 15 där är Christian av ledarna till gruppen. Där är Simon som försöker drilla sig igenom och misslyckas nu. Dagens första mål till laget närmast huvudläktaren. Vi ska tala om att det inte bara invändare från Dan just nu. Vi har även några svenskar som befinner sig där ute som lärde sig spela hörning nu i onsdags. När vi hade en idrottsdag med svenska ungdomar och med invändarna. Och vi lärde oss hörning. De fick lära sig att spela brännboll på svenskt vis. De kunde nämligen redan spela innebandy. Innebandyn kallas på Irland för Unihawk. Den här sporten är väldigt stor på Irland. I så samtliga de ungdomar som kom hit och de är inte utvalda att komma hit. Här var det två mål. På laget närmast. Men samtliga de ungdomar som kommer hit kunde spela hörning. Och på Irland så spelar man i fotboll, men man har också en variant som heter gaelisk fotboll. Och sen har man i Skåne rugby, och så har man sin hurling då, som spelas. Ett par av de här killarna som finns på plan är också väldigt duktiga soccer players, för att skilja på gaelisk fotboll och på det vi kallar fotboll så kallar man den vanliga fotbollen för soccer. Hurlingen spelas både kvinnor och män. Det finns en women's hurling league och det finns en men's league. De
De spelar i blågula tröjor och det är landskapsfärgerna för County Tipperary. Så man spelar i något av County Tipperarys landskapslag i någon sport så spelar man i blågult. Snyggt framspel av Simon. I mål i det här laget närmast har vi Kane. Ni som vill se mer av de här irländarna och de svenska ungdomarna är mycket välkomna till Kulturbruket imorgon klockan 16.00 där vi har en föreställning som heter From Myths to Eternity där ni kommer att bjudas på dryga timmen med teater, med musik, både svensk musik och irländsk musik. Killen som spelade där till exempel spelar irländska säckpipor, Eilean Pipes. Och det blir Tin Whistle, mycket duktiga dansare. Och ni som har sett Riverdance kan få se något liknande fast framfört av ungdomar som kan 16 på Kulturbruket imorgon. Vi lovar er en riktigt bra show. Det blir dessutom lite scener kring irländsk historia. Och vi kommer att göra en scen som skildrar legenden om Brutfjället. Slutresultat i U21, Sverige-Israel 1-2.